Då ska vi se. Jag ska rita grafen till den här funktionen. Hur många lösningar har ekvationen f av x lika med 1? Så Det jag undersöker här då det är egentligen x upphöjt till 3 minus 3 x plus 1 det ska vara lika med 1. Jag går i grafläget och sen så tar jag bort det som finns här då först så att den är helt blank. Och Sedan så sätter jag in vänstersidan här då, x upphöjt till 3. Minus 3 gånger X plus ett. Och sen sätter jag som en ny funktion värdet 1. Och så söker jag skärningspunkter mellan då den blå och den röda kurvan. här då. Jag trycker Shift och V window för att få en uppfattning om vilket fönster minus 10 till 10 blir bra. Sen väljer jag Draw och då ser jag här att jag får tre skärningspunkter. Så svar. Ekvationen har tre lösningar. Och Nu så skulle jag ju bara svara hur många lösningar den hade. Men skulle jag veta vilka lösningarna var också så trycker jag Shift, g solve och så väljer jag Intersect. Då får jag den första lösningen. Jag trycker pil till höger då får jag den andra lösningen. Och jag trycker pil till höger så får jag den tredje lösningen. Om jag behövde värdet.